Ja, då säger jag Hadi välkomna till till vårt projekt om brädspel på internet online. Varför söker vi brädspel på internet? För att vi ska spela online tillsammans. Vi behöver inte vara nära varandra för att spela brädspel. Vi har hittat en hemsida på brädspel som heter boardgamearena.com. Det är en hemsida där man kan spela 175 brädspel online. Klicka på börja spela nu. Fyll i rutorna för att registrera. Du hamnar här när du har registrerat. Klick på spela nu för att spela. Stoppa. Välj ett enkelt spel. Klick på realtid. Välj att trycka på vänner. Spelar du med någon nära dig? Är din vän registrerad på hemsidan? Skriv din väns namn och tryck på enter. Här kan du välja vilka spel du vill spela. Tryck på hatten för att lära dig om spelet. Den gula bilden visar att man måste betala för spelet. Tryck på spela nu för att börja spela. Ja, tack så mycket för att ni Tack. lyssnade på vårt projekt.